Beauty and the Beast. Vad heter det på svenska? Ah, skrika, sjunga ut operan där. Yeah. It's the same story. It's the original story. The most important thing is that Zamir and Azor is a play, an opera, en teater om kärlek, about love. Nu har ni en kul och lång resa som heter repetitionstid. Det är den bästa tiden. Let's get it.